fart, spänning och massor av toppcyklister. Cykelvasasprinten blev återigen en framgång. Totalt tre olika heat för herrarna där de tre bästa tog sig vidare till final. En nyhet för i år var att allmänheten hade bjudits in till ett öppet kval med platser rätt in i samma fält som elitåkarna. Och det blev tre tajta heat inför en stor och imponerad publik. Två varv var vad det handlade om på en teknisk ockuperad bana i nedre delen av Lindvallens slalombackar. På herrsidan var det Emil Lindgren som satte färg på loppet efter ett imponerande andra varv. Och Emil var inne på det själv efter loppet. En tuff kamp, man mot man, ja, men framförallt en manifestation för cykelsporten. Du såg ju mig i starten när jag är långt efter. Får bita i ganska ordentligt upp här för att kunna komma om, så att det var tufft, men ja. Förstår du att publiken trivs? Ja, absolut. Alltså, det är jätteroligt. Det är skitkul att det är så mycket folk ute trots att det är dåligt väder, så att det är jätteroligt. Vad betyder det såna här lopp för cykelsporten om du ser ur det perspektivet? Så det, det jag tävlar i som mest är ju det som heter cross country, där man kör 5 kilometer runt 1,5 timme. Så det är två helt olika sporter egentligen. Alltså det här är mer likt det, kan man säga. Det vi kör imorgon är 94 kilometer in i en helt annan sak. Så att, men det är bra, vi behöver bredden. Absolut. Stort pjatt. Tack så mycket. Hur mycket glädje finner du i den här alternativa varianten? Ja, för mig så är det egentligen så att jag startade på mountainbike på 90-talet när det var en stor boom på den tiden. Så att, det har alltid funnits med och jag har alltid haft mountainbike som en pelare bakom, så att säga. Det har varit någonting som jag verkligen gillar, och jag ska komma ut i skogen, och ja, det är ju härligt med koppling till naturen och hela den biten också, förutom att det är kul att köra liksom, och att det är lite spännande, och ja, det är liksom det är kul helt enkelt. För damerna väntade final direkt med samma fart och glöd över två varv. I fältet fanns bland annat Ida Jansson, ungdomsvärldsmästarinna, för en dryg månad sedan. Idag slutade hon 4. Loppet, ja, det vanns av Linn Gustafsson som vann en hård fight mot Felicia Färner. Grattis! Tack så mycket! Hur var det? Det var jobbigt, men det var jävligt roligt faktiskt. Berätta om loppet. Ja, men det är väl inte hur lång banan är. 700 meter kanske, och så två varv, så det... Den grejen som egentligen aldrig kör, men det är jätteroligt på bikvärlden, så det är jätteroligt att de har den här, tycker jag. Ja, vad säger du just för cykelsportens skull? Det känns som den växer och det är jätteroligt. Det märks ju med alla som är här och det tar sig verkligen. Grattis! Tack så mycket! Det tror jag är väldigt bra. Jag tycker cyklingen generellt har gått jättelångt i utvecklingen. Och det har blivit mycket mer publiksport och mer. Så folk vet nu vad mountainbike och cykling är på ett helt annat sätt än för några år sedan. Så det tycker jag är superkul, och jag hoppas det fortsätter så här, och ja, hoppas det fortsätter växa. Ja, det har varit en fantastisk tävling. Det var lite synd på vädret, men det har varit jäkla hett ändå i tävlingen. Vi har ett hett till, fair play, men fin, bra tävling. En boost för cykelsporten. Ja, absolut, och det var jättekul att det kom så många damer till start också, att vi fick 10, ett fullt startfält. Det är jättekul, och framförallt när alla herrar hör av sig nu och vill komma till start och vill vara med här och tävla. Det är jättekul, det är verkligen, det är bra för cykelsporten. Och att det är tufft och tajt, det hör till. Ja, men det hör till. Det är ju så här. Det är ju så på sprinta. Det är ett moment som finns i världskuppen också. Om man tittar på de tävlingarna så försöker vi efterlikna de banorna lite grann. Det ska vara tajt och tufft. Det ska finnas vägval ute på banan. Det finns vägval att ta olika spår som man kan ta. Och det gäller att hitta snabbaste spåret som passar ens egen teknik och styrka. Och sen ett ganska fair och rakt upplopp.